satte på mig alldeles små kläder innan jag kom hit, för jag var så nervös. Så det är svårt att koncentrera sig. Det är svårt att leva.
fler edits. Nej, så jag har inte det på riktigt. Men jag kan spela någon gammal. Yeah.
verkligen från hjärtat. Att liksom på så kort notis och allting. Väldigt glad. Thank you.